Hej, du har kommit till Eva. Lämna ett meddelande. Hej Eva, Johan här igen. Det är tredje månaden i rad nu som du inte har betalat hyran. Du ska inte tro att du kan bo här gratis direkt. Hör av dig när du har tid. Vad är egentligen meningen med pengar? När utgifterna är större än inkomsterna. Skulderna fortsätter att stiga för varje månad som går. Förut hade jag pengar. Mer än jag behövde. Jag hade fritid. Jag fick kickar. Jag kände mig levande på riktigt. Det var något med direktheten jag älskade. Månaden av planering. Och sen är det över på några minuter. Antingen är du rikare än du tidigare var. Eller så sitter du bak i en polisbil. Eller ännu värre. Du är död. Att skjuta för att döda betyder ingenting. Hellre dem än jag. Oj, jag är nästan på att glömma. Lars Johansson. Jo, jag tänkte på det här med min bil. Min första riktiga pojkvän behandlar mig som skit. Ett riktigt svin. Jag tänkte du kunde... Men ett litet tryck med fingret löste problemet. Jag njöt av att alla hade hört talas om oss, men inga visste vilka vi var. Anonyma i strålkastarljuset. Jag kommer aldrig att glömma vad jag sa innan jag sköt. Allt som föds ska ändå dö. Idag är allt över. Ovissheten, spänningarna, kickarna, borta. Hej! Ni får äta hos dig istället. Min ung gick sönder. Men du, vad det är inte klokt vad maten har blivit dyr nu för tiden. Det är löjligt. Hej, är det du som är Eva? Ja, det beror på vad som frågar. Anders heter jag från socialförvaltningen. Är det du som är Eva? Mm. Emma? Hej. Hej. Jag är här i ett ärende som gäller din dotter. Min dotter? Ja, tyvärr. Ja, det var väl ungefär det. Men hennes pappa då? Men Lotta hade ju ensam vårdnad. Vi vet inte alls vad pappan är. Vet du? Mm. Ja, det kommer gå jättebra det här, Emma. Du måste ju ta hand om henne. Det är ju ditt barnbarn. Jag hade nästan glömt bort. Lars Johansson. Svinet som jag nyss nämnde. Kom ni ihåg? Jag var gravid när jag sköt honom. Men visste inte om det. Jag hade nog dödat honom ändå. Jag födde en dotter 8 månader senare. En dotter som jag inte hade den bästa relationen med. Hon stack så fort hon fick chansen. Under resten av den här terminen så kommer hon få skjuts till och från skolan. Och efter sommaren så kan hon, om det behövs, flytta hem till Hagaskolan precis här bort. Jag har inte ens pengar så jag kan ta hand om mig själv. Hur ska jag kunna ta hand om en till? Du kommer få ett bidrag på 900 kronor i månaden. 900? Vi gör allt vi kan för er. Nu måste jag ta vidare, men vi håller kontakt. Hej. Hej då, Emma. Så, du går i skolan, eller? Mm. Men du har ju också gått i skolan, Eva.
I vilken klass går du? I tvåan? Femman. Va? Femman. Tänkte att jag gick i femman, då kostar en glass 30 öre. Idag finns inte ens 50-öringen kvar. Mamma sa att det inte fanns. Hon sa att det var död. Så jag döde, tycker du? Nej. Vad tror du händer när man dör? Jag tror att man kommer tillbaka till det där innan man föddes. Innan man fanns till. Tillbaka till ingenting. Jag tror att man föds på nytt. I ett annat land. Kanske som ett djur eller en insekt. Jag går nu. Vill du ha lyset lite tänt? Du kan släcka. Godnatt. Sover hon? Snart. Hon ligger och tänker lite. Jag tror hon saknar sin mamma. Men du kan väl i alla fall försöka. Hon är ändå ditt barnbarn. Jag har inte bett om något barnbarn. Jag kan inte ens ta hand om mitt eget barn. Jag ska då kunna ta hand om någon annans. Du är enda hon har. Jag ligger 3 månader efter med hyran. Jag har usel pension. Jag har inte råd att köpa mat. Bilen är avställd. Hur fan ska jag kunna ta hand om en till? Du vet ju att jag kommer att hjälpa till så mycket jag kan. Det är bara att säga till. Jag går nu. De är här. Jag går till skolan nu. Okej, hej då. Bara en liten stund sedan utsattes banken i Småländska Ljungby för ett rån. Det är tredje rånet på kort tid och enligt obekräftade uppgifter kom rånen över ett byte på över 800 000 kronor. Ja, prognosen framöver ser riktigt somrig ut. Vi har temperaturer som i nästa vecka kommer upp mot närmare 25 grader faktiskt på flera platser. Och den första puffen med varmluft finns bakom den här varmfronten, men den tar med sig också en del regn. Någon gång ska jag behöva säga till dig. Öppna inte mjölken för du betalat för den. Kanske ska bjuda hit alla skruttiga tanter. Ni kan ju slå upp ett tält och bo här inne. För här kan man ju äta hur mycket man vill så länge man inte lämnar byggnaden. Kanske ska bjuda hit alla PRO. Eller? Sluta. Ska jag betala för det?
Så där, det blir 5439. Du har väl gått runt och ätit och druckit? Du måste ta betalt för det. Nej. Det är det jag ska tro på. Antingen så betalar du så lämnar du byggnaden. Va? Hör tant illa. Betalar du så går jag ifrån. Var det bra så? Kärringen. Ja, det är Eva. Äntligen, nu får du vara nog. Jag ska ha pengarna innan månaden är slut, annars åker du ut. Och jag menar allvar nu. Vad tror du händer om alla helt plötsligt slutar betala? Hallå? Jag hör att du är där. Du vet vad som gäller nu. Innan månaden är slut, annars åker du ut. Nu hade jag inte något val längre. Antingen så hamnade jag på gatan. Eller så väckte jag en del i mig som jag lovat att aldrig väcka igen. Symbolen för mitt gamla liv. Det enda som kunde hjälpa mig. Sen 700 gram metall. Att något så litet kunde göra så stor skillnad. Jag visste inte om jag fortfarande hade det som krävdes. Men jag hade inget annat val. Jag måste medge att jag var lite nervös. Det var så länge sedan sist. Över 35 år sedan. Men nu skulle det göras. Där är det till rån! Upp med henne! Försök ingenting. Fyll! Fortare! Fortare! Var det bra så? Det här blir 5439! Butiksrån. Stor risk med liten utdelning. Inget jag skulle göra vanligtvis. Jag hade inte planerat att skjuta honom. Och jag måste erkänna att se honom ligga död i ett hav av sitt eget blod. Gav mig en känsla jag saknat i 35. Vart har du varit någonstans? Va? Är du hemma? Nej, jag har varit på banken och tagit pengar. Varför då? Mamma betalar allt med kort. Sätt dig ner och räkna mynten istället. Vad ska du göra med alla pengarna? Fråga inte så mycket. Räkna istället. 80. 31. 32. Måste du låta så mycket när du räknar? 360. 380. Jag visste att butiken inte skulle ge mycket, men det här var mindre än väntat. Det är kontokortets fel. Kontanter existerar knappt längre. Allt finns på de där korten. Jag var tvungen att tänka om. Satsa allt på en enda stor stöt.
där kontanter fortfarande existerade och frodades. Den organiserade brottsligheten. Öppna. Varför tycker du inte om mig? Det är komplicerat, Emma. Jag tycker i alla fall om dig. Jag vill bara känna mig omtyckt. Jag har också varit ensam. När jag var din ålder hade jag bott på 3 olika fosterhem. Om tiden så... Varför berättar jag det här för dig? Men din mamma och pappa då? Min mamma brydde sig bara om flaskan. Pappa tröttna och stack. Varför följde du inte med honom? Gull, du sa att om jag behöver hjälp så skulle du ställa upp. Ja, självklart. Jag behöver hjälp nu. Absolut. Med vad? Ja, det har med min bakgrund att göra. Din bakgrund? Det där jag berättade. Och du har ju sagt att du har lämnat det där livet bakom dig. Ja, men det har jag också. Jag står fortfarande skuld. Och nu har jag inte bara mig själv att tänka på. Och nu behöver jag din hjälp. Men med vad? Va? Vill du låna pengar? Det är inte det det handlar om. När jag betalar tillbaka på min skuld. Fick jag höra talas om att det kommer en stor transport med pengar om 2 dagar. De tänkte jag göra till våra pengar. Du vet att inte jag håller på med så. Men lyssna, du ska bara rikta en pistol mot de penningtvättarna. Resten sköter jag. Men jag vet inte hur pistol fungerar. Du ska bara peka med den. Du vet hur man pekar, eller? Ja, men... 5 miljoner. 2,5 miljoner till dig, 2,5 miljoner till mig. Det är väl bra för några minuters jobb. Tänk på Emma. Jo. Men tänk om de har vapen. Och hur många är de? Och tänk om något går fel. Nej, ingenting går fel. Jag sköter det. Så här ska vi göra. Det finns en övergiven fabrik här i närheten. Maffian använder den som sorteringspunkt för de pengar de får in på spel, strippklubbar, prostituerade i Lettland, Estland och Litauen. En gång i månaden transporteras pengar gömda i målarburkar till fabriken. Där inne plockas pengarna upp för att sen sorteras och skickas ut via olika transporter. När vi kommer fram till fabriken tar vi oss in via bakgrinden. Den är obevakad. Det finns en dörr som leder till ett rum som ligger bredvid där pengarna sorteras. Där tar vi oss in. Emma?
Jag måste ge mig iväg nu. Jag ska hjälpa Gun med en sak. Det finns mat i kylskåpet. Okej. Annars fixar jag något när jag kommer hem. Vad ska ni göra? Jag ska hjälpa Gun att bära hans sak. Jag kommer att bli sen. Se snart. Precis som jag sagt. Tre. Det skulle ju vara två. En person till spelar ingen roll. Du ska bara peka med pistolen. Gå in. Ta pengarna. Sen sticker vi. In på oss. Kom igen. Nu kör vi. Luva. Upp med henne! Händerna i luften, sa jag. Bara som jag säger, så händer ingenting. Ner på knä! Vad ska du göra? Skjuta mig? Thank you.